Jag ska inte börja med att fråga hur ni mår, för det har jag ju lärt mig att det gör man inte. Men jag ska fråga om ni lever. Vi lever. Och mår väl bra. Vi lever och mår. Ja, men exakt. Ja, i all välmåga. Fint. Det känns som vintern kommer som en gammal vän i år. Ja, för ni har ju ändå haft ett år, måste man ju säga. Det är väl ganska exakt när vi sitter och pratar här ett år sedan ni fick det där samtalet från Karin på SVT. Och det är ganska exakt ett halvår sedan ni var i Basel. Om vi tänker tillbaka på Mello, hur minns ni de veckorna? Eller kanske till och med ännu lite tidigare, de veckorna fram till Mello. Hur minns ni dem idag? Alltså, jag minns att det var en enorm liksom, förväntan. Att liksom folk... Nej, men det var ju speciellt våra gamla fans och folk i svensk Finland var ju som... Jag minns den här känslan av att, men är det på riktigt, ska de faktiskt vara med? Att det var liksom en sån... Ja, men folk var verkligen så fram emot att vi skulle vara med. Jag minns också när vi hade den här sändningen med er första gången, när ni sa att vi var högst upp i bettingen. Och sen... Sabbade jag någonting där? Alltså, jag tyckte liksom att jag kom med goda nyheter, men sen efteråt bara kanske sabba precis hela mediestrategin där. Nej. Det var liksom, från och med den stunden så blev det ju roligt. Ja. Liksom, vi hade ju på något sätt tänkt gå in med att det här kommer inte att... Vi kommer ju åka ut med huvud före. Men sen efter det så blev allting upp och ner. Jag minns ju också att vi hade mycket spelning och bokade som för den här perioden. Men vi bokade om lite då för att vi tänkte att vi måste åtminstone boka om så att vi kan fara till final om vi skulle mot förmodan gå till final. Och jag minns det där när ni nämnde det i podden då att vi var tippade, så då var det ju liksom ändå bra att vi liksom lite rensade kalendern för möjligheterna. Ja, nej, men jag minns ju mycket, alltså... en viss oro att som är alltid på vintern, vi var allihop väldigt sjuk. Vi var superkrassliga i typ 4 veckor innan. Och man skulle repetera numret, jag var så nervös, hur ska det gå? Så här minns jag som min uppladdning var riktigt värdig. Jag köpte ett par skidor och skulle komma i form. Jag kom inte i form. Men sen när det drog iväg, jag märker att jag blandar ofta ihop och Malmö med Stockholm och som allt som hände. Att jag blivit lite av ett virrvarr kring det här. Ja, för det hände ju fort därefter. Från det att finalplatsen var klar och de 2 veckorna som var fram till finalen. Ni blev etta på Spotify-listorna både i Sverige och Finland. Det blev ju en fullständig hysteri, vad vi åtminstone kunde förstå från rapporteringen hemma i Vörå och hela Österbotten. Det uppstod ju någon sorts kajfeber, måste man ju säga, även i Sverige. Och sen sågs finalen av, det var väl högsta tittarantalet tror jag på över 10 år. Och mycket tror jag faktiskt att det berodde på er där. Men om du ska välja liksom ett starkaste minne från själva Melloturnén, liksom det här ögonblicket minns jag. Vad är det för då? Liksom, jag minns efterfesten i Malmö. Den var väldigt rolig. Och sen minns jag också efterfesten i Stockholm som var mindre rolig. För man var en sån enorm chock när vi hade vunnit hela alltihop. Och också den här när vi gick i de här katakomberna. Från arenan i Stockholm in till det här O'Learys. Och liksom, vi gick bara där under i... Alltså det var som att vi var terrorister som var på väg. Liksom skyfflades iväg liksom som fångar. Jag känner mig som att vi var sån där... typ POTUS, alltså presidenten som rushades från ett ställe till ett annat och de som pratar om att vi har the package. att som den, och det var sångfågeln. Ja, absolut. Men enskilda ögonblick så kanske jag minns det här omspelet som vinstögonblicket just efteråt, den chocken och det här omspelet när vi står på scen och Jakob och jag vinkar in till kameran med den här stora jävla blombuketten. och så inser vi att vi ska till Eurovision. Jag minns några sekunderna också för sista poängen kom. Och det var någon av låtskrivarna som sa att vi tog inte det. Men man ser där i den där bilden att jag levde, jag hade hoppet kvar. Där ändå. Ja. Jag sitter liksom ändå och så nej, men alltså, jag tror att det här kommer gå hela vägen och den där explosionen, liksom, den euforin så är nog någonting man sent glömmer. Hur många gånger har ni sett det klippet?
En gång har jag sett det. Vi såg det tillsammans, va? Ja, exakt. Och det har flimrat förbi på sociala medier för mig också, så jag har kanske sett det. Ja, det där speciellt när vi får reda på att vi har vunnit. Ja, det Exakt, har man ju sett. ja. Så jag sitter kanske 4 gånger här som flimrar förbi och ja, nej, det är alltid kul. Om vi förflyttar oss då. Sen var det ju jobbigt. Ni höll ju fortfarande på med Karriärarbeit. Ni skulle helt plötsligt ut på en promoturné i Europa. Och sen så någonstans här också så blev det nyheter om en saunatour. Hur lång tid hade ni förberett er på en sån? Väldigt kort. Att den planeringen börjar ju lite före Mello, men alltså väldigt småskaligt. Och sen när vi kom vidare till final i Malmö, så då exploderade det. Och det blev väldigt snabba ryck. Och vi skrev kontrakt med United Stage, Finland, Sverige och började boka upp det här. Och vi på något sätt bestämde oss då också för att det här blir ett galet år. Då trodde vi ännu inte att vi skulle till Eurovision, men att vi tänkte vi satsar i alla fall på sommarspelningarna. Och det blev väldigt många sådana. Och det känns som att det var tufft, men det var ändå på något sätt rätt beslut att göra i år. Och mycket skoj har vi haft och mycket har vi sett och mycket folk. Någonstans blev vi ju verkligt först när vi mötte publiken. Alltså när vi var på Gröna Lund och framåt. När man såg att det här är människorna som har röstat på oss. Jag minns att jag också det där som hände efteråt när overkliga saker börjar sägas i en seriös ton. Att plötsligt var det just sådär att de skulle väl ha er till den här spelningen, och så sa nej, men det är inte fysiskt möjligt, och så är det, men de flyger in er med helikopter. Och så ska man liksom ta den saken på allvar. Och att sånt börjar ske där, att det var väldigt snabbt som man la i en väldigt hög växel på något sätt. Och det var en sjuk känsla. Ja, men som jag var ju fortfarande arrangör som hade som boka och fixa säkerhetsvakter och teknik och allt till våra Karriärarbeit-turnéspelningar. Så när jag som behöver lägga till i säkerhetsplanen att vi ska landa en helikopter utanför, så var ju som någonting jag inte hade trott när vi började boka den turnén. Nej, alltså vi kom ju rakt av scen i Kristinestad, rakt in i helikoptern med alltså bastukostymerna på. Jag minns att det var liksom man sätter sig och man har just spelat bara bastu rakt in i helikoptern, den lyfter och publiken står nedanför och vinkar när vi flyger iväg. Och det är så otroligt, det var liksom dragigt i den här helikoptern. Att det var liksom, det var kallt. Det var så där att redan där så var man så där, men det är för liten helikopter. Vi ska få berätta mer om sommaren alldeles strax, men jag tänkte vi måste ta en liten kort recap på Basel också. För att jag har ju varit på Eurovision jättemånga gånger. Och jag har följt de svenska artisterna och jag har följt hur det brukar vara. Jag tror inte att någon har jobbat lika hårt som ni gjorde under de här 14-16 dagarna, eller hur länge ni nu var nere i Basel. Hur i hela friden orkade ni ta er igenom de här dagarna? Ja, men alltså jag tyckte att det gick väldigt bra när vi var där på plats. Alltså man var ju trött, men samtidigt så var det, alltså det var ju kul också. Och vi hade ju liksom, ifall någon var lite mer trött någon dag, så då steg de andra 2 in. Men alltså jag minns den där blåa, alltså turkosa mattan, det var ju nog alltså. Vad var det, 101 intervjuer eller någonting. Och det var tufft. Då var man ju helt grillad i huvudet. Do you feel the pressure? Det var samma fråga hela tiden. Det var någonting också med att när vi ändå var vinsttippade för Eurovision, så var man sådär, men nu måste vi ju ge det alltså varje cent. Vi måste vi måste ge det verkligen allt vi har, för om man lämnar någonting kvar nu, så då kommer man liksom att kunna ångra sig också. Att det var någonting som med det där, att man förstod inte what the pressure var just då, för man gjorde ju bara det man kunde, men att det där att man verkligen liksom ånga ur allt vad man hade, så det var ju på grund av det där att man hade lite segervittring. Ja, verkligen. Så man måste ge allt man. Att om vi inte ger allt nu, så kommer vi ångra. Alltså är det exakt det. Att det är som, och därför det blev den här känslan också när vi inte vann, att men nu har vi gav ju allt. Alltså, det var förgäves. Cypern vill inte ha. Nej, men det var faktiskt, jag har häpnat mer i efterhand över att vi orkar själva, för jag har märkt att jag har fått en betydligt lägre
toleranströskel för bullshit i av alla slag. Och just som det här mängden intervjuer. Om jag gör som 3-4 på raken, och vilket är ju ingenting, så blir jag redan som sådär. Jag gjorde som, men jag insåg också när jag gjorde promo för en av mina böcker så hade översatts till finska här nyligen, och jag gjorde en promodag med mitt bokförlag, och de hade ju som typ aldrig sett något liknande, och då var det ju ändå bara 2 timmar med lite reportrar som böt av varandra, kanske 6 stycken eller något. Och när jag som sa nej men det här var ju bara 2 timmar, det är ju ingenting. Så var ju som om man så då inser man också som vad man har varit med om, att vi höll på i 8 timmar plus med det här, eller jag var 8 timmar med det och sen 6 timmar repetition. Ja, varje dag i över 2 veckor ska tilläggas. Ja. När var det jobbigt i Basel? När hade ni dipp? För det måste ni ha haft. Ja, vi hade ju den här, vad heter det, Vivi Vlogs eller vad det var. Där var jag liksom, det var jättehögt ljud. Det var fel på mickarna, och sen så skulle vi ha någon sorts meet and greet då folk skulle ta bilder med oss. Och de var så otrevliga med varandra. Alltså, det var så bråttom. Så de var liksom så, don't touch me, och liksom de skulle fram och ta bild, och liksom de arrangörerna, någon stod och ropade och liksom var så att 5 at a time. Det var kaos alltså. För att alla ville liksom ha bild samtidigt, och där stod man och bara liksom så att kan vi vrid ner temperaturen. Liksom. Det var också 45 grader varmt där inne. Ja, det var ju det. Ja, det var någonting med det där att man ville göra någonting trevligt, man ville liksom möta publiken och det där, men att omständigheterna så möjliggjorde inte att man kunde ha en skön stund med varandra, för att det var så stressigt och tempo var så högt och alla bara stod och skrek, så att det var just det där, vad håller vi på med? Vad känslan då just då, och den kom liksom till, kanske var på sin spets där. Men minns jag också att det var varje gång vi var på arenan och fick liksom vara i den här där blåa mattan backstage där, som en non-connected zone, så då minns jag att det var ganska liksom lugnt och skönt. Att vi och dansarna som var i vår lilla backstage och vila och sov på någon liten väska som kudde. Hade Axel någon dipp någonstans när det var jobbigt? Ja, alltså det här är lite samma, men att det var ju kanske den här första veckan var ju absolut bäst. Då hade vi ganska mycket fritid. Det var inte så mycket fans ens i stan. Man kunde röra sig utan att någon ens visste vem man var eller något sånt. Vi gick på bio. Det var som en semester. Sen var det ganska dyr semester. Ja, ganska dyr semester, men ändå. Sen var det nog när just det här mediapådraget blev som allra störst, så det var som varje dag var mediadag, och vi gick ner i samma bunkar och gjorde som samma intervjuer men med ett nytt land. Då börjar man nog tappa lite. Jag tänkte ofta på Italien nu i efterhand, som bodde på vårt hotell, och vi såg dem bara röka i princip på innergården. Och äta frukost. Ja, sent då. Och alltså, så vitt jag vet har de inte gjort en intervju än idag. Nej. Mm. Och de blev 5. Ja. Vi gjorde alla intervjuer och vi blev 4. Det här är någonting som fortfarande är upprörande för mig. Ja, livet är orättvist alltså. Ja, det är det. Vissa har det och vissa måste jobba. It was all for nothing! Kommer vi tillbaka till det med låga förväntningar. Ja. Men därefter då. Sauna Tour. Det var allsång. Det var nationaldagsfirande på Skansen. Ja, jag har säkert glömt massvis. Men hur var den här sommaren? Alltså, och vi ska säga att den började ju direkt efter. Var det 1 vecka mellan Basel och Gröna Lund? Ja, alltså max. Ni hann ju knappt gissa er kentvätta kostymerna. Nej. Det hann vi absolut inte. Vi hann ju skriva en setlist och sen upp på scen alltså. Men alltså det fanns ju så mycket goodwill i publiken och liksom alla var så taggade och glada, så vi gick ju liksom på den vågen. Och just allsången är liksom, det minns jag att efter allsången så hade jag var så trött när vi landade i Finland efter allsången, och på något sätt hade jag som knuffat upp allting till, det där tar jag efter allsången. Sen skulle vi ha ett firmagig och man skulle upp på scenen. Och jag var så, det var min absoluta, då var jag som tröttast liksom. Men det gick också. Det är liksom när man ser tillbaks på det så kan jag vara sådär att ja, men det är helt sjukt vad man orkar alltså. Men här, jag minns nog liksom
när vi kom ur Eurovisionsmangeln på något sätt och det där och vi satt oss i bilarna och skulle börja köras ut liksom till olika gigs så var jag ändå lite i Eurovisionsbubblan. Att jag hade inte riktigt kommit ur den, att jag visste inte riktigt vart vi var på väg. Men jag minns sen när man kom sig upp på scen liksom, och stod framför en livepublik och det var inte liksom tv-produktion utan här är liksom fans som nu är och hejar och som på något sätt tar emot oss efter hela den här våren som vi hade som i ryggen då i det skede när vi till exempel steg upp på Gröna Lund så var det alltså det var en helt fantastisk känsla och att man faktiskt såg de här som man tidigare bara hade hört om eller läst reaktioner på sociala medier och sådär. Att det var ändå så otroligt grundande och på något sätt så förstod man lite varför man hade varit igenom den där Eurovisionen och Melodifestivalen. Att där var ju också att saker man inte i sin vildaste fantasi ska kunna fantisera i januari. Att man skulle just fara till Gröna Lund och det skulle komma liksom jättemycket människor och se på oss. Så var plötsligt sant. Hjärnan hade inte hunnit med innan man väl stod på scenen. Utan det var först när man liksom gick ut på scenen och hörde det där jublet som man förstod att det här är på riktigt. Och liksom att folk liksom kom fram och var så glada och stolta och som att vi blev fjärde. Att de pratade som att vi som land blev fjärde. Och vi hade ju som lite den här, förlåt att vi inte vann. Ja, exakt. Den känslan. Ja, alltså att det tog en stund innan man svängde till en vinst. Eller som att man var nöjd med fjärde. Ni har ju fått en hel hög med utmärkelser också här det senaste. Alltså det är 2 rockbjörnar. Ni var och blev årets finlandssvenskar. En viss uppgradering från årets österbottningar. Ja, kan bråka om det sen. Förtjänstmedaljer. Ni har vunnit musikförläggarnas pris. Jag har bara tagit ett urval. Har ni koll själva på hur många utmärkelser och priser ni har fått i år? Jag har ungefär koll vad jag har i mitt hem på olika hyllor. Men det börjar vara ett problem att jag skulle behöva ett större kontor. Jag har ett minimalt kontor, bör sägas. Det har blivit en del och är ju som så... Ja, men är ju märkligt med priser också på något sätt. Alltså man blir alltid glad. Men Och just det där när man har varit också som Melodifestivalen och Eurovisionen som är en tävling och nu är det utmärkelser som man får. Jag tycker det är också sådär är svårt i den här branschen att hålla reda på åtminstone mentalt vad är liksom förtjänster och vad är liksom vad som betyder vad blir jätteknepigt men att det är alltid jätteroligt att få liksom de här utmärkelserna. Och träffa kungen och kronprinsessan har ni fått göra, var på Kungliga slottet i Stockholm och så. Gör ni något särskilt den 6 december? Ja, men vi ska på presidentens val på presidentens slott i Helsingfors. Så då ska vi gå i frack och skaka hand med presidenten. Och i somras var vi också basta på hans sommarresidens Gullranda. Ja. Så we go way back. Ja just det, för svenska statsministern vill ju bara ha er om ni vann. Ja. Han tyckte ju det som låten han. Vändare. Ett lite mer seriöst ämne och vi behöver inte gå in i detaljer. Jag inbillar mig att er ekonomi har påverkats ganska dramatiskt av det här och det är ju välförtjänt naturligtvis när ni har jobbat så mycket som ni har gjort. Hur märks det i er vardag? Liksom, är ni personer som samlar i ladorna eller unnar ni er liksom lite lyxigare grejer nu? Nej. Står det en sportbil i garaget? Eller? Nej, alltså inte. Jag märker inte alls faktiskt. Jag märker det på att man får en massa sponskläder och det är jag glad för att jag orkar inte handla egna kläder. Det just det syns ju inte för Jakob för att han är ju värdelös på att köpa grejer. Jo. Alltså han har ju pratat i 5 år om att han ska ha en ny cykel. Ja men den är så bra den som... Nej, nej. Har du hört vad som hände med min cykel? Ja. Den gick ju sönder, båda bromsarna både fram och bak gick sönder och så la jag den i en container. Och nu har min granne hittat den och lagat den så nu har jag den igen. Nej! Nej! Alltså jag blir upprörd. Men Axel har en ny bil. Ja, jag har en ny bil. Ja. Jag kan unna mig lite. Är inte en sportbil men en sportig familj. Hur är det med Kevin då? Ja, men jag äter en lite finare biff nu. Jag väljer kanske den som är snäppet finare. Så det har jag börjat unna mig. Men framförallt så tycker jag man har en mindset av att unna sig och som man har orsakat så mycket
huvudbry för sig själv och sin partner och så här. Så att när det som uppstår en situation att ska vi ha en ny kaffekokare eller inte, så är det som ingen frågan om att då köper vi den kaffekokaren som min fru vill ha. Och gladeligen. Och alltså och det finns ju som någonting avstressande med också, att som vet att du har ett osannolikt år bakom dig. Och du börjar ju inte spela humormusik på dialekt för att du vill tjäna massa pengar, utan är ju en stor överraskning att vi har kunnat hålla på så här länge professionellt som vi redan har gjort. Så när ni har haft ett så osannolikt år, hur känner man då inför framtiden? Får man prestationsångest? Alltså jag tycker jag känner mig ganska trygg, och jag tror jag känner, man går ju och funderar att hur länge hålls det så här? Och hur kommer det att förändras? Att det är sådär, egentligen så är väl spelplanen är ju en ny, men att framtiden är ju alltid lika oviss som den också någonsin har varit. Och då får man ju förlita sig på att man har klarat sig hittills med eller utan Eurovision och Melodifestival. Så på något sätt så ska man ju ta sig framåt. Men man vill ju också förvalta det man har fått på ett bra sätt, och det är väl kanske jobbet som ska göras nu. Men det är också liksom, jag tycker det är skönt att vi har redan kommit ut med 2 låtar efter Bara Bastu, Mosquito och Karaoke. Och de har ju liksom gått väldigt bra, men de har ju inte gått bra om man jämför med Bara Bastu. För den var ju så, alltså just det här, hela Mello, Eurovision, en enorm hit. Men de 2 andra låtarna har ju gått bättre än några andra låtar tidigare, före Bara Bastu. Så att vi har ju som en ny nivå som vi är på, så det känns ju väldigt, väldigt roligt. Alltså, jag fick samma fråga också om finska journalister, och de var helt sådär att hur ska ni klara när det här som länge sen? Och vi har varit med om att vi har nått toppen, alltså kanske 4 gånger redan, som vad vi har upplevt att okej, det här nu blir det inte större än det här. Nu skalar vi ner, eller nu gör vi vad vi vill, och så blir det större. Alltså som saker händer och vi har som alltid bounceat tillbaka med någon ny idé eller som någonting nytt som känns lockande, kreativt att göra. Och är där någonstans så länge vi bouncear tillbaka och kommer tillbaka till grundverksamheten, så är jag inte så orolig för hur det ska gå. Vi kommer absolut bli mindre än vad vi är idag på lång sikt. Men jag tror vi kommer kreativt vara ganska tillfredsställda. Ja, och vi vill ju inte göra 101 intervjuer varje dag heller. Det blir skönt. Eurovision ska komma med ett jämnt mellan. Ja, en gång per liv. Jag måste fråga lite grann om Kaj on Ice också såklart. Vem och hur kom den tanken att efter den här våren och sommaren så kände vi att en jättestor arenakonsert, det låter som en bra idé? Jag tror nog det var vår bokare som såg en möjlighet, och vi var sådär, om du tror det säljer så låter det nog skoj. Ja, men Henrik Hagnäs idé. Ja. Och det var alltså liksom när den bokades så var jag sådär, säkert, go for it, det blir säkert. Men det var ju en helt otroligt rolig kväll. Jag har aldrig haft så kul på scen. Det var, alltså, att ha liksom 8000 personer som har kommit från hela världen och liksom kolla på oss, det var jättehäftigt. Och showen var också rent tekniskt, så allting gick så bra, allting klaffade precis med laser och pyro och allting som vi aldrig har haft liksom förr, så det var roligt, förutom Eurovision. Men det var också en sån där grej som jag skulle aldrig ha vågat göra det själv. Att det är liksom sådär, när det går så där snabbt och liksom vår fanbase har växt så här snabbt, så det var jätteroligt att någon annan var nykter nog att se att nu ska vi bjuda era fans på en sån här afton. För det skulle jag aldrig själv ha vågat eller förstått att göra. Nej, men framförallt det blev ju som en kulminering av hela året, och vi samlar fans från hela världen faktiskt i Helsingfors. Spela våra gamla låtar och verkligen som det var lite fanservice gig, att vi spelar som allt vad de ville höra och vad vi ville spela också. Det var väldigt fräscht för oss att spela en så här stor spelning. Så. Sen om det var vettigt att lägga in kan man alltid ifrågasätta, men jag tycker det gick väldigt bra med allt i åtan. Jag ser som fram emot att göra någonting liknande igen. Ja, för vad ligger i pipeline för? Vi vet att Jakob ska spela musikal. Ja. Får utforska en helt ny roll. Ja. Som blyg ung man från landet som undrar vad som finns någon annanstans. Ja, hur ska det gå? Men du får utforska helt nya sidor hos själv.
Känner jag. Kul. Men vad ska ni ändå göra? Ja, det blir ny musik och sådär. Vi har ju lite gigs sådär framåt. Ja, alltså nytt material. Jakob kommer ju förstås vara mycket på Svenska Teatern med det här Änglagård och vi anpassar ju som vår verksamhet enligt det, men att nu vet jag att han kommer, kanske han tar måndag leder med sig tisdag, så kommer han börja gnata på om att nu ska vi göra den här låten och jag har den här grejen. Så att jag tror det kommer bli en bra tillfälle att skriva nytt material också när det skapar en lugnare miljö för oss andra. Alltså som att vi inte hela tiden är uppbundna att resa. Så det skapar också en lugn som vi tror jag alla behöver. Så det kommer bli, jag tror det är en väldigt bra grej. Och ska vi förstås spela nog i sommar och lite på hösten också och säkert på våren och så. Och så kommer det ju förstås mellosäsonger och sånt också. Så, och vi vann ju faktiskt i fjol. Sedan bjuder du att ni dyker upp på ett sätt eller annat under nästa års... Ja, så vi tänker vara åtminstone att titta på dem. Så får vi se då sen. Livet nu när ni spankulerar omkring hemma i Helsingfors eller Vasa. Nu är ni ju liksom popstjärnor. Känner folk igen er och hur är en sån omställning jämfört med men bara för ett år sedan? Vissa dagar så kan det vara väldigt många som kommer fram faktiskt i Helsingfors. Så tidigare har vi inte alls varit kända i Helsingfors. Men det var någon dag, vi hade varit på finsk tv och så skulle jag till Kevin och vi skulle vara i studion och så var jag på metron då. Och så var det 4 tanter av varandra oberoende som ropar Nissan bromsa. Det är roligt. Jag har varit ute och gå med min hund och stått länge där i den här parken och pratat med en främling på finska om att det lär bo en av de här som var med i Eurovisionen. Det lär bo någonstans här. Vet du vem det är? Så nej, jag har ingen aning. Så att jag klarar mig ganska bra faktiskt. Så där ändå. Jag vet inte sådär. Jag har ett civilt ansiktsuttryck tydligen som är tillräckligt långt från när jag är på scen. I Vasa är det ju, alltså österbottningarna har vetat av oss länge. Så att är nästan om är någon turist eller utbytesstuderande typ, eller någon finskspråkig som vi är nya upptäckta för. Så de blir kanske med till sig. Men överlag så är de bara sådär, ja, han är och handlar skinka och ost igen. Du gör alltid det. Ja, men alltså att det är ganska som, det är skönt med att bo på ett mindre ställe också. Att det är som, folket som han bor ju här, det är inte så konstigt.